Jättestort tack Erika och stort tack för inbjudan här till att komma hit och berätta om vad Länsmuseet har gjort. Och Annika Williams heter jag som sagt och är avdelningschef för avdelningen samlingar och lärande. Det här är ju en process som har pågått här i museet över flera år. Det har varit en arbetsgrupp, det har varit vissa fasta roller kan man säga, men människorna i rollerna har ju kommit och gått. Och det har varit samlingsansvariga, intendenter, antikvarier, samlingschef, tekniker också. Så att det är, och även också externa personer i arbetsgruppen. Och det här pågår ju fortfarande därför att det är i själva museibyggnaden. Det är där som arbetet startade, det var prioriterat, att alltså då rädda föremålen som är utställda i museet. Så när det kommer till magasinen, det här är ett jobb som vi har startat upp med här under hösten 2023 och fortsatt här nu under våren 2024. Men det kan man säga, det är ju faktiskt ett uppstartsarbete. Men så det kommer fortsätta. Så det här är ju någonting som fortsätter och jag tror att det var Annika och Lina som nämnde det också, att det här är ju levande dokument som vi arbetar med verkligen. Det är ju hela tiden också uppdateringar, man gör övningar och man kommer på nya saker. För att det som jag tror har också varit väldigt bra här är ju under den här långa processen som har varit, är ju också att katastrofnätverk har ju hunnit byggas upp och det är ju någonting som underlättar också nu när vi jobbar vidare då med magasinen. Och riskbedömningar, det har vi ju pratat om i studiecirkeln, ämbetets studiecirkel som ju pågått under året här, som jag också måste passa på igen säga hur otroligt bra den är. Vi är ju flera som går utöver jag själv. Men vi kan ta nästa bild. För här tog jag med en bild över en enorm katastrof som drabbade Gävle på 1800-talets andra hälft. Det här fotot är taget då efter den stora stadsbranden i Gävle 1869 med den enorma förödelse som vi ser bara en glimt av här i en del av staden. Vi ser börshuset här till höger, det finns ju kvar i fonden 1816 års gymnasiehus, där ligger frimurarhuset idag. Men i början på året här i februari så hade vi en skräddarsydd kurs också med restvärdeledare Håkan Andersson och han sa en bra sak som jag skulle vilja citera Håkan här, för han sa citat: med en restvärdeplan så kommer vi att hamna i ett organiserat kaos istället för ett kaos, slutcitat. Och det är väl det som vi verkligen kan ha med oss, därför att vi planerar ju för händelser som kan vara, om de är omfattande, väldigt traumatiska och kaotiska, och då är det bra att hamna i ett organiserat kaos. Men sen kan det ju också vara mindre händelser. Så att vi kan gå vidare till nästa bild. Men jag ska ju berätta om här då hur vi har arbetat i Länsmuseet, och startpunkten helt enkelt, det var ju att börja med kunskapsinhämtning för att då komma till den här restvärderäddningsplanen och också hur man ska använda den grupp som man har. Och allra först så startade kunskapsinhämtningen med, utöver då det här med studiecirklarna och inhämta kunskap som finns, som bland annat ämbetet då tillgodoser till oss alla här ute i museervärlden. Men det var ju också att hämta kunskap från externa expertiser som räddningstjänsten, brandingenjör, insatsledare. De har alltså regelbundet varit med i den här processen och kommit också till museet. Kristina Lindqvist,
som ju har gått i pension. Hon gick i pension här i juni i år. Hon har ju varit också en person som har varit väldigt drivande i den här processen. Så att det har ju varit en större arbetsgrupp, men sen har det ju varit mindre antal personer som också har varit drivande i processen. Men jag ska också nämna det då att vi köpte in här i februari den här kursen med Håkan Andersson som jag nämnde, och då hade vi liksom också olika scenarios som vi jobbade med, och det var scenarios för vattenskada och också för brand. Och allt det här hade ju som fokus då för att också se hur kan vi vara trygg i rollerna, träna på vem har ansvar, vad ska göras, vem ska göra vad. Och vi hade olika scenarios, allting det här var ju bara att vi satt ner i och diskuterade de här scenarios, så det var ju inte ett skarpt läge ens att vi var ute och tränade på det sättet, utan det var scenarios. Men det är intressant ändå vad bara scenarios gör, att man också kommer på nya saker. Oj, det här hade vi inte tänkt på innan. Och igen då, det här levande dokumentet som vi hela tiden jobbar med. Men vi diskuterade då i de här olika scenarios, vilka planer använder vi? Hur agerar vi utifrån den här krisorganisationen vi har? Hur samverkar vi? Hur fungerar den här då telefonlistan? Är den uppdaterad? Är den aktuell? Vi tränade med scenarios på att räddningstjänsten nu kommer. Vi går in och tittar i det här brandskåpet som vi har här i museet, titta på ritningarna, prioriteringskorten, diskutera, nu börjar vi evakuera de här verken, bildar en kedja, hur tar vi dem vidare, de här föremålen därefter. Och igen då, det var väldigt, väldigt mycket som vi hade tänkt på, men också en del saker som vi inte hade tänkt på. Så det var väldigt, väldigt bra att just ha de här scenarios tillsammans då med Håkan Andersson. Men det här är ju någonting som vi ska fortsätta att ha, även om vi inte då just har en restvärdeledare som leder den här kursen. Det kan vi ju ha ändå. Vi kan gå vidare till nästa bild. Vi ser här då verket BB av Ida Matton som finns uppe i museet utställt. Det är utfört i den är utförd i marmor, den här skulpturen, och den står då på ett originalpodium från 1896. Och det som har varit då en del i det här att jobba med hur i skyddsronden för föremålen, hur ska vi liksom agera kring de här olika föremålen. Och då har ju även då externa räddningstjänst och så vidare varit med, och ja, det går inte att bära ut de här tunga skulpturerna. Men däremot så går det ju att markera ut, som här ni ser att det är efterlysande tejp på bilden till vänster, och det är ju inte på podiet. På andra skulpturer som ska övertäckas vid en katastrof, då sitter den här efterlysande tejpen direkt på podiet. Här sitter det på golvet runt om, eftersom att det är ett originalpodium så vill vi inte sätta den där tejpen där. Men då är det som så just med de här skulpturerna då, som exempelvis här då BB, så finns det förberett en specialsydd påse i Tyvek som man täcker över skulpturen med, och sen också en specialsydd pressändning över det för att man då kan skydda föremålen även om man inte kan bära ut dem. Så att det började här då med arbetet att göra en riskanalys. Och då använde vi här i museet riskanalysverktyget också som stöd. Det här är ungefär den här tågordningen då, så som den interna arbetsprocessen har fungerat. Och med riskanalysen då var det ju väldigt, väldigt stort och brett att tänka på vad som kan hända. Vattenskador, brandskador, man förlorar information. Ja, smuts, skadegörelse, och sen kom nästa steg i diskussionen då, hur ska vi hantera de här föremålen vid sådana händelser, hur ska de transporteras och så vidare.
med då riskanalysen och skyddsronden efter det, så att orientera sig var är föremålen i byggnaden då. Efter det så handlar det ju också om att upprätta kontaktlistor, vilka personer som ska kontaktas, så att det finns ett antal personer som kommer att rycka in, och det är ju ganska många eftersom att det här kan ju ske precis när som helst. Och jag kommer inte ihåg om det var det Annika eller Lina som nämnde det här med att det sker alltid på en fredag eftermiddag före julafton eller någonting sånt där. Så det måste man ju verkligen ta höjd för på de här listorna. Och det är ett levande dokument också att hela tiden uppdatera de listorna, så att med personal som slutar och andra som börjar, så att man hela tiden inventerar och att de är ständigt uppdaterade. Och sen att då komma till den här restvärdeplanen med prioriterade föremål. Vi kan ta nästa bild. Jag måste säga också att den här filmen här var ju fantastisk. Den måste ju vinna någon form av museipris på Sveriges museidagar eller någonting sånt där. Det var ju helt suveränt bra. Men efter det här då, den här första delen av processen, så kom vi fram till att faktiskt då skapa en restvärdeplan med då prioriterade föremål. Och det var ju Sofie inne på också, att det är ju en lång process och en inte helt lätt process heller. Här så har det urvalet av de föremålen som är då på restvärdesplanen. De har då valts ut utifrån vissa kriterier, utifrån ett konsthistoriskt värde, som nationell konst som inte finns representerad på andra museer finns här i länsmuseet. Verk som har gått i konsthistorien finns också här. Det har också varit ett urvalskriterium. Regionala konstnärer, men som också då är av nationell betydelse, nationellt kända. Och sen har ju då föremål som är i montrar, de har då varit nedprioriterade på så sätt av att de har ett första skydd mot rök och damm, så som diskussionerna gick då tillsammans med räddningstjänst och restvärdeledare som har varit med då i den här processen. Och sen så blev ju nästa steg då att ta fram prioriteringskort för de här prioriterade föremålen. Vi kommer att se exempel på det. Jag kommer visa det alldeles strax med måttvikt. Hur ska de här föremålen tas ned? Hur ska de bäras ut? Vad behövs för verktyg och så vidare? Men vi kan gå över till nästa bild. Och här så tänkte jag att stanna upp vid då brandskåpet och just då själva den här utrustningen som vi behöver att ha för att kunna snabbt agera för att då evakuera föremål. I museet så finns det här som heter brandskåp som står i mitten. Så finns det då ett skåp, ni ser bilden till höger, där är skåpet öppnat. Och där finns då, förutom förstås då namnlistor, orienteringsritningar, orienteringspärm, restvärderäddningspärmen och prioriteringskort. Där finns också då annan restvärdesräddningsutrustning som skyddspressändningar för skulpturer då som inte kan flyttas, och de här skyddspåsarna i Tyvek. Verktyg också för att då snabbt kunna ta ner verk. Och här finns också räddnings- eller skyddsvästar som är märkta Länsmuseet. Om det är så att den som är räddningsledare vill att museets personal ska gå med in, så syns det väldigt tydligt att man hör till
museet. Och sen har då, ni ser de här svarta påsarna här på respektive hylla. De är då märkta för de olika olika våningsplanen i museet, som våningsplan 5, våningsplan 4. Och där finns allt det som man behöver då för respektive våningsplan. Arbetshandskar, pannlampa, säkerhetshängning, skruvredskap, avbitare, förvajer, knivar och så vidare och så vidare. Och i höstas så gick vi igenom tillsammans med då räddningstjänsten ännu en gång från källare till vind. När då det här med brandskåpet, efterlysande tejpen och allt det här var klart. Då med deras frågor, det var just då när vi gjorde den här genomgången då här i höstas, då kom vi också på att ja, vi måste ju köpa in stora pressändningar när man då väl har burit ut de där verken. Hur ska vi då hantera dem när de väl har kommit utomhus? Så det är hela tiden de här scenarios och att man hela tiden går de här runderna, för att ju mer vi tränar desto mer förberedda blir vi helt enkelt. Så det är bara ett exempel på det. För att som sagt, det är ju ett arbete som pågår och kommer att fortsätta pågå. Även om vi har kommit långt här i det som är i själva museibyggnaden och vi nu har satt igång här med också magasinet, så är det ju fortfarande som så att det här är också levande dokument. Och vi jobbar också med hur vi ska liksom ha de här regelrätta brandövningarna och scenarioövningar och så vidare. Sen också kan man ju diskutera, finns det prioriteringar bland prioriteringarna? Det är ju inte heller så att det är klart. Det kommer också nya förvärv, samlingen utvecklas. Och det är också någonting som vi har sett när vi har haft de här då olika scenarioövningarna, att flera verk som är då prioriterade är också verk som är ofta föremål för att de lånas ut, och då måste man ju också ha med det i en del i den här låneprocessen, att man också uppdaterar själva restvärdesräddningen ifall det är som så att verken faktiskt inte är på plats, och då måste man ju också notera det. Så att det är ett arbete som är ständigt pågående och som ju flera har nämnt här, levande dokument. Men ja, det var det som jag hade här att presentera, så att då tänkte jag att då avslutar vi här, Erika. Tack!